Kristina Vinberg här, jag har fått väldigt mycket klagomål och många synpunkter, både fina och väldigt mer hatiska, om det här inslaget i SVT inför EU-valet 2014. Och det är såklart så här att det var ju bara ett räkneexempel som vi hade där. Alltså, vi räknar ju inom Sverigedemokraterna på Sveriges budget nu, vad vi ska ha för ekonomisk budget inför det här valet. Och det är ju såklart, ja men hur mycket ska allting kosta i samhället? Vad skulle det kosta att inte vara med i EU? Alltså det är ju ett räkneexempel som vi hade, och han journalisten som är på SVT, ja vet jag faktiskt inte riktigt vad han gör där, för att han får ju mig att framstå som en idiot. Ja, jag är ju det, men han behöver ju inte framställa mig som det. Det var ju bara ett räkneexempel, det var ju ett räkneexempel!